Klubb TV presenteras i samarbete med John Scotts, One Partner Group, Rix FM och SKAB. I onsdagens match på Valhalla IP tog Gais emot FC Trollhättan i en match som slutade 0-0. Trollhättan, som i träningsmatchen tidigare vunnit med 4-1 mot Sävedalen, hade i dagens match inte lika tur med målskyttet. 450 grönsvarta supportrar tog sig ner till Valhalla IP med förhoppning om att heja fram sitt lag till en vinst. Det var de grönsvarta spelarna som förde matchen framåt och hade de allra vassaste chanserna på mål. Trots det mållösa resultatet vill tränare Stefan Jakobsson fortsätta fokusera på att få laget att spela ihop sig. Hur kändes matchen idag? Ja, den kändes bra. En väldigt pigg inledning tycker jag. Eller en väldigt pigg första halvlek. Där vi trummar på bra tycker jag framåt och skapar en hel del lägen. Tyvärr så får vi inte sätta dit bollen, men... För att citera Axén, många nästan chanser så att säga. Jag hörde där vid sidan av att det var mycket ord som lugn och tålamod. Är det något som du har informerat eller liksom tryckt på innan matchen här? Nej, det vet jag inte, men man måste ju ha lite tålamod i spelet när Trollhättan liksom faller ner och täcker mycket ytor på egen planhalva. Då gäller det liksom att man kan flytta motståndarna lite innan man går in i de avgörande passen. Men jag tyckte att i första halvlek framförallt hade vi bra variation på det. Att försöka vara lite direkta och sen ha lite längre anfall. Så att, jag är nöjd med det mesta egentligen i matchen. Det är ju målen som fattas, men vi skapar i alla fall chanser. Det har vi gjort i alla tre matcher. Så att... Hoppas att vi sätter dit några snart. Vad tror du inför säsongen som kommer nu då? Nej, men vi är ju en omstrukturering i allting så att vi kommer få jobba hårt i Superettan och det ska vi göra också. Och vi bygger en byggsin i taget här nu under försäsongen och hoppas att vi har byggt färdigt så mycket som möjligt när serien börjar. Får lycka till med det då. Tack så mycket. Tack så mycket.